Fredag den 13, 2020 Och eh, det rullar dit som det lutar. Det rullar som alltid snabbare än den föregående veckan. Och eh, nu är det dramatiskt värre kan man säga. Det hände lite grann på börsen igår. Den eh, största händelsen hittills i svenska börsens historia det var 11,7 procent ner på en dag. Om man Stängde inte igen faktiskt, obegripligt nog. Men hur som helst, det här skände alltså den 12 mars. Och Det var lustigt nog 88 år sedan som Ivar Kryger dog i Paris. Och det här hänger ju som många vet ihop allting. Det är samma strukturer och det är samma modus som alltid. Och ja, det är som sagt historiens räkning börjar komma till betalning för svenskt vidkommande och det är alldeles uppenbart. Ekonomin går alltså inte alls som en Tesla, inte på det minsta vis och ladorna är inte annat än möjligtvis fulla med skuldsedlar. Och ja, vad ska man säga då? Det här systemet är som jag har sagt flera gånger vad vi minns att det är överskuldsatt, det är skuldmättat. Och det, den typen av problematik, den löser man givetvis inte med mer skulder. Det gör man inte alltså. Regnar det in i huset gör man inte hålen i taket större och så vidare och så vidare och så vidare. Det är så dumt så klockorna stannar. Och det är väl ungefär vad man försöker åstadkomma då med marknadsföringen av coronaviruset. Och alldeles oaktat hur farligt det här viruset nu är, virologiskt sett, så är det i alla fall på det viset att det är inte något annat land i princip, eller inte, i vart fall inte många andra länder, som så att säga marknadsför det här lika hårt. Och de länder man marknadsför det lika hårt i, eller, ja, i liknande omfattning i vart fall, har det gemensamt allihopa att där finns Eriksson, där finns ABB och där finns Atlas Copco minst. Och ja, det är väl inte så svårt kanske att räkna ut vad det här kommer sluta i så småningom. Det här med ekonomin alltså. Det är inte på något annat vis än att ekonomin var på kraftig nedgång redan tidigare och det beror på alltså att en stör allt större andel av betalningsmedlet går åt till att försörja räntekostnader för tidigare skapat betalningsmedel, alltså tidigare skapade pengar. Och det här är ju inte direkt kärnfysik längre kan man tycka. Jag har ju sagt några gånger och åkt runt det här landet i rätt många år och sju stycken sådär och, ja, och förklarat det här i oräkneliga videoklipp och så vidare. Det här är inte så svårt och det blir naturligtvis jättelöjligt nu när då Riksbanken då eller ja, Åsa Nissebo och ska komma med lösningar på det här. Det är alltså, ja det, det är helt patetiskt och inget annat. Men, och, och när finansministern drar till med att hon jobbar med blixtens hastighet. Alltså, Ja, man må ju tycka vad man vill alltså, om den mentala konstitutionen på svensken är gemen, snål eller girig, det han i alla fall, helt säkert. Annars hade vi inte befunnit oss där vi är. Va? Så det är det helt självklart. Och, men jag är inte så säker på att när det handlar om att riskera plånboken, att de vill höra sånt jävla svammel som att finansministern jobbar med blixtens hastighet. Det känns liksom inte aktuellt på något vis. Alltså, det är helt oseriöst. Alla förstår att Magdalena Andersson, hon kan inte röra sig med hastighet Punkt slut. Sen är det inte mer med den saken. och, och Det här är alltså andra fel, grova i den här veckan. Det där, det där är mycket märkligt som sagt var. Alltså, det är inte lätt att bedöma varför det här blir som det blir i det här läget. Det kan ju vara stressat. Och, och ja, Det kan ju rent av vara så att hon tycker att det är värt att försöka riva, hjälpa till att riva det. Och, men vet inte alltså Men det kommer ju att visa sig naturligtvis. Och de här skulderna då, då, som blir fler och fler och fler och måste bli fler och fler eller större och större och större då för tillväxtens skull för att kunna försörja likviditeten på räntekostnaden. Eller räntekostnadens likviditetskrav. Det här är ju liksom ingenting man kommer undan. Det här är möjligtvis för att köpa tid och som man gjorde i Italien, då har man ju fryst då. Eh, amorteringarna och räntebetalningarna. Du behöver inte betala någonting överhuvudtaget. Här i Sverige det är naturligtvis drar vi lite... Här säger man att man, man kan få amorteringsfritt. Va? Det, jag menar amorteringsfria lån, det är halva husmarknaden består av sådana. Det amorteras ingenting. Men, men man låtsas hela tiden på något vis här och sen så... Ja, det är väl möjligt att man har något litet så att säga, kort kvar och, och spelar ut i något ful sammanhang. Ytterligare någon virologisk chock eller något annat då. Och när det gäller så säga, den monetärmekaniska delen av det här så är det ju, i vart fall kan jag väl erkänna själv att jag, jag ser det som tämligen intellektuellt dött va? och, och utagerat. Det är ju bara som det är och ingenting annat. Den här diskussionen har jag haft med ministrar och så vidare i åratal och de har inte så mycket att komma med helt enkelt. Det är kort sagt som vi har sagt hela tiden i de här frågorna. Och Det finns ingenting systemet är alltså skuldmättat, metacykliskt skuldmättat. Alltså det är inte själva marknaden nu, bostäder eller aktier eller motsvarande. Då. Så det är inte, den, inte marknaderna i sig, alltså, utan det är inte enskilt utan det är hela alltså betalningsmedlets skuldsättning som är för stor. Räntan har käkat upp det här då, så den kan inte skapa tillräckligt mycket produktiv nytta. så kan inte växa tillräckligt mycket produktivt. Utan den finansiella belastningen blir för hög då. Och då hamnar man i det här läget. Och att då komma med den här typen av lösningar, det är, ju, det är liksom inte ens skrattretande. Det är direkt löjeväckande vad det här är och ingenting annat. och ja, Det här gäller ju naturligtvis på global, global skala. då man ser då till exempel när oljan till exempel är en sån stor handelsvara när det gäller valutan dollar. Och, och där kan man se då att Saudiarabien och Ryssland har gjort gemensam sak då för att trycka ut skifferoljan. Det här har de gjort då tillsammans med Donald Trump givetvis. Och det är klart att Donald Trump är medveten om att han, om han har en produktionskostnad på, ja låt säga då 70-80 dollar fatet och de kan leva i tio år med 25 dollar fatet eller 20 dollar fatet, kanske till och med mindre, mindre än det. Ja då, då är det ju bara vad det är det här alltså. Och det här går ju alltså ut på att man måste så att säga, se till att få bort dollarn ur den här ekvationen också. Och framförallt så handlar det då i, i det så där, lite större geopolitiska perspektivet om Federal Reserve New York som är en slags tryckventil för hela systemet så där. och den är privatkontrollerad och bra då. Och, Sen så säger vem som bestämmer i slutändan, det är alltid samma sak. Va? Det, det, är det, här, och det, det är bra att ha folk framför sig hela tiden. Så att det inte kryper fram. Och Det kommer att krypa fram massor ur historiska skrymslen och vrår vad det lider den här våren. Det är alldeles jättesäkert att det blir så. Och eh, det är redan nu så historien kommer att göra sig min Svenska kungahuset hade en stiftel, har en stiftelse och de drabbades just av en Pedofildom i den stiftelsen, stiftelser, är det som jag har pratat om många gånger, det är tvättmaskiner mer eller mindre, ungefär som kyrkor är eller kristna eller så säga, religiösa samfund. Det är ofta tvättmaskiner i olika sammanhang och tvätta svarta pengar vita då om man har stora mängder svarta pengar typ från narkotikahandel och annat. Det blir som sagt ingen revision på kollekten särskilt ofta. Stiftelser är inte heller utsatta för tillsyn på något Ja, mer rigoröst sätt i alla fall. Så kan vi säga, så har vi varit snälla. Och eh, Det är inte bara det svenska kungahuset som naturligtvis är i blåsväder, utan det brittiska kungahuset. Och varför är det då så intressant? Jo, därför att det brittiska kungahuset, alltså den brittiska kronan, är det som juridiskt styr de flesta av de här skatteparadisen på jorden. Och eh, Kärnan i den djupa staten, nu är det inte brittiska kronan som gör det i sig längre utan de är, fin, de är kvar som galjonsfigurer. Och ja, det är därför man har det här med prins Andrew och så vidare nu. Och man kommer tvätta ur det här och det brittiska kungahuset kommer att upphöra. Och Meghan och Harry har ju flyttat till Kanada och blev lurade av sådana här pranksters då, eller busringare och eh, som låtsades vara Greta, passande nog. Det var ju lite kul, komiskt sådär. Och eh, det kan man väl säga så här, lite halvkul att vi i Sverige får vara med och i de här sammanhangen ändå. Då. För, för jag menar trots allt så, ja. Det, det är det värt nu när vi har varit dåliga i 200 år eller sämst på jorden. Så då måste ju folk få veta det, eller hur? Ja, hur som helst så har ju då Harry känna att han måste berätta en massa saker om Donald Trump. ja Men svenska folket de tror på Aftonbladets version av det där. Så, så är det. Men i verkligheten är det nog så att det här är nog riggat så det räcker och blir över. Och eh, ilskan kommer säkert gå mot kungahuset, det brittiska kungahuset. Och eh, prins Andrew han fick inte bli amiral, han fick förbli viceamiral. Som han blev när han var 55 då. Han fyllde år häromdagen då. Vi kan väl konstatera så här att det svenska kungahuset och det brittiska kungahuset det är alltså monarkier. Då då. Och Den konstitutionella grunden för penningväsendet i England och i Sverige då, till exempel, det är just monarkin och sen har man överfört det här via diverse lagstiftningar framåt. Så den, den penningpolitiska grunden eller juridiska grunden för penningpolitiken som sådan egentligen, den ligger, den ligger bottnad alltså, den är grundad i monarkin. Och det är därför Socialdemokraterna aldrig har tagit bort monarkin, fast de har lovat att göra det hela tiden. För då måste man göra om grundlagarna och då skulle den här diskussionen komma upp på ett olyckligt sätt. Som skulle göra att folk börjar fundera över vad det här egentligen är för någonting. Och i USA har man ju lite annorlunda, eller har man ju så säga, republik och en, en, en lite annan så säga, grund för det här. Men, men sen har man ju så att säga, svängt ihop de här så de är ju fullt kompatibla då, då. Men hur som helst så är det då den här privatägda New York Fed som är då tryckventilen och det är därigenom som till exempel Handelsbanken fick 64 miljarder då 2008 vi krisen då. Och det är för att så att säga, kunna jämna ut trycket snabbt då. och Det var de här sekunderna ifrån att hela skiten gick på näsan då som Anders Borg pratade så glatt om på den tiden. Och eh, det här sitter ihop med hon Meghan då och Harry. Meghan hon är amerikansk prinsessa säger Donald Trump. Det är hon ju inte, någon prinsessa i Amerika i alla fall, för det är ju som sagt en republik. men eh, i alla fall så kallar han henne för amerikansk prinsessa. Men det amerikanska med det och prinsesseriet det är ju faktiskt att den amerikanska skattemyndigheten i och med det här giftmålet fick granskningsrätt över familjen Windsor, Windsor's olika förehavanden ekonomiskt. Där är ibland då skatteparadisen och det är ju passande för det går inte att säga nej till det nu. Då blir det USA mot England så det räcker och blir över. Och, och det går ju inte att hålla nej. Det är nejet. Kan ju inte säga till engelska folket, nej ni får inte granska det här, då kommer ju engelska folket direkt undra, men har vi något att dölja? Så det, det fungerar alltså inte rent opinionsbildningsmässigt. Och naturligtvis, det är ingen slump att det finns dåligheter i stiftelser och fonder här hemma heller då naturligtvis. De här pysslarna naturligtvis med barn då. Som vanligt, det är ungefär som katolska kyrkan, det är en typ av figurer som tycks vara återkommande där av en anledning. Naturligtvis, så är det på det viset. Och eh, den politiska adeln här hemma, de är ju tämligen tysta och det sägs ju liksom öppet att nu är det upp till bankerna och så vidare här och det blir ju liksom lite löjligt hela paketet i och med det att man erkänner öppet att politikerna har liksom ingenting att säga till om. Det är bankerna som bestämmer. Bankernas pengar hela tiden. Det är ekonomin. Och det är som styr politiken. Det är ingenting bankernas pengarna. Pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det där på film. Alltså det måste vara någon form av världsrekord tror jag. Ja, hur som helst. Det är dramatik värre. Och det kan ju liksom halva landet är avstängt och börsen faller. Bla, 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 bla. Så här. Och det är klart att det, det måste ju bli så. Nu måste fokus bort från det här och nu ska inte folk förstå det här med ekonomin. va det är asviktigt helt enkelt. Det är hela prylen. För om folk förstår att den styr precis allting i det här, inklusive migrationsgrejen. Och, alltså, alltihop styrs genom den. Ja Då skulle de adressera det problemet och då skulle de andra grejerna som har symptom, de skulle bara försvinna. Och Då faller allt det här som är nu och har varit. Det har aldrig varit något annat än det här, någonsin ens. Och dessutom är det så här att det har varit så jävligt mycket värre än vad folk i allmänhet förstår med allt det här. Med kring andra världskriget, alltså upptakten bak till början på 1900-talet och vidare ännu mer bakåt. De ostinska kompanierna, den narkotikahanteringen och det är bak till konferensen i Wien 2014-15 och mordet på Gustav III 1792. ska man hålla på så här till slut är man nere vid bildandet av Göteborg och sen kommer man med de här samarbetena då med Holländarna då och de här oska kompanierna som var så det sitter ihop stenhårt hela vägen. Det är liksom, det finns inte en lucka, inte någonstans. Och Det är klart att det är en hel del grejer och, och det här sista längst bak där det kanske man inte behöver lägga så jävla mycket fördjupning på i början i vart fall men det är bra att känna till så småningom så förstår man ju varför det blev som det blev. Va? Den, de här strukturerna har funnits hur länge som helst. Det är alltid de som har dominerat, de har alltid gjort det med samma syfte och det har aldrig varit alla människors bästa. Det har varit liksom den springande punkten i allt det här. Och ja, vi står ju på och det är ju återigen så att det är allt fler som följer, det är allt fler som engagerar sig, det är allt fler som bidrar på olika sätt till att vi kan hålla på och bidra gärna på Patreon och på Swish och prenumerera på Youtube-kanaler och så vidare, följ bloggar. så. Ja, det här kommer att bli bra. Det är en oerhörd tillströmning och jag ska säga att jag är djupt tacksam för att det är faktiskt en hel del människor som behöver ha sig på telefon också. Och jag tycker det är jätteroligt även om jag inte svarar alltid för det är rätt mycket att göra i de här sammanhangen just nu. Det har det varit rätt många år i och för sig då, men nu är det väldigt mycket att göra. Och eh, som sagt det är väldigt, väldigt roligt att så många har börjat engagera sig och ser att den enda möjligheten vi har att komma någon vart med det här det är att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket. För att samhället kan bara in, utvecklas om individen utvecklas. Och med det så önskar vi väl en trevlig fredag och lördag och söndag. En trevlig, trevligt veckoslut och så säger säga fredagsmys med det då allihopa. Och, eh, Ja, som sagt, nästa vecka lär bli ännu mer dramatisk än vad den här veckan var. Hej!